Killen som tränar i Södertälje, men han kommer från Namibia. Han gör sin andra TP Open, var i semifinal i den första och nu alltså i final. Connor van Schalkwijk! Ja, bra stämning här på långtourarna. Connor van Schalkwijk äntrar banan inför finalen här i TP Open långtoura. Faktiskt kunna bli den första att vinna två TP Open i rad och dessutom på två olika underlag. Han är rankad runt 600 i världen. Han heter Jonathan Merida! Jonathan Merida, första serien i tävlingen. This match will be played in best of five sets. Super tiebreak in a fifth set. Kanske inspirerad av Nadal med både pannbandet och returpositionen. Riktigt bra tryck nu. Oj. Riktigt fin forehand. Säkert. Oj. Ja, den där är fin. Forehand slice. Oj, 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 oj. Han lever. Oj, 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 vilken poäng. Nej, dagens boll. Det är dagens boll. Det är ett 40 lika. Breakball, ja. What time is it? Precis, break time. Ja, där kommer det smälla när han blir kort i banan. Ja, den där gillar han att slå, Merida. Inside in. Nej. Två lika. Oj, oj, oj. Vilken slice du är. Vilken boll, vilken boll. Oj, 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 oj. Connor van Schalkwijk, det är show. Connor show just nu, Patrik Ragan. Riktigt, riktigt bra spel. Jag har verkligen sparat det bästa till sist. Det händer av Connor. Oj, där flyger den. Till åken, till fasanerna. Ja, där har vi första set 4-2. Ja, den sitter. Den sitter också. Den är faktiskt helt otrolig. Allt sitter. Spelar riktigt bra. Vad är det för missil? Skårsslag eller vad händer? Sjukaste jag sett faktiskt. Du har koll, Ragan? Japp. Mm. Där har vi en incident där bollen var inne. Connor typ overrulade sig själv. Det är andra gången han gör det. Mm. Idag. I den här matchen. Men det är sportsligt och varje gång. Och får han åka runt på sin Vespa? Precis. Nej. Tar den eller? Ja, det sitter. Oj. Ja, där känner man igen honom bättre. Ja, där har vi andra set till Connor 4-1. Oh.
Ja, där har vi break direkt för Jonathan Merida. Riktigt bra gjort. Det är 15 nu, rekommenderar alla de här underbara omgivningarna. Ja, testan serve volley. 3-0. You won the first two sets, now you're down 3-0. What's your thoughts out there? Well, I played good throughout the first two sets, but he didn't really play as good. But now he's starting to play much better and more consistent. So, yeah, he's winning the important points. Is there anything you have to change now when he's bringing up his level? I'm just going to try and do the same thing as what I did in the first two sets. Yeah. Yeah, you've showed the crowd that you can play unbelievable tennis, so keep on fighting. Okay, thank you. Thank you, Connor. Ooh. Som det smäller. Oj, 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 oj. Fake and bake från Rida. Fake and bake. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. I dagens boll. Jag vet Allé från fansen. Vilken setboll alltså. Jag vet Allé från fansen. Allé! Han är sitter. Snyggt. Ja, bra ut. Ja, nu ska han se kvar i matchen. Vilken längd. Nej, han plockar allting, Connor. Oj, nu är touchspel. Det är riktigt bra spel. Oj, ja, det är en brännan. Den är lång. Sitter också. Den såg ju mot han. Oj, vilka händer för oj, nu touchspel. Oj, har vi en tweener, har vi en tweener. Det har vi. Det har vi. Oj, oj, oj. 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 Publiken är extas igen. Den här kommer hamna på Instagram, var så säkra. Connor med sin andra tweener för dagen. Får vi med tweenern i kameran? Det får vi. Oj, vilket kamerajobb där av Ola. Vilket kamerajobb av Ola. Hela jag, veckan. Jag som har resultina i min mobil med alla notiser. Dessutom, ja. Ja. Lite så. Connor tar ledningen med 3-2 i ett game ifrån 10 000 och en TP Open-titel. Druckit mycket vatten här, får skylla på det. Du har druckit utan koffein, därför är du trött. Jag kör lite musik här, Ragan, tycker jag. 3-2, Connor! Oh.
Där har vi tre lika. Missiler från Rida. Tiebreak, fjärde set. Ja, kolla in där, fotarbetet också. Så intensiva ner där. Ja, 2-0. Han har ju redan spelat ett sånt när han vann TP Open senast. Oj, den tar linjen va? Jag tror den tar linjen. Brida skickar in en boll. För att poängtera att han sitter. Ja, han är rutinerad. Ja, han är rutinerad. Du kommer inte att se att den här är ute. Ja, jag skickar över en boll till dig. Du... Ja, det där är rutin faktiskt från hans alla tävlingar han har spelat. Så är det ju faktiskt. Ja, det är lite så det här på Future-touren. Det är äta eller att ätas. Oj. Oj. Ja, fick det är en bra boll, spel alltså. Fan, innan en sån här surr. Oh, vilken defensiv. Oj, som har gått på den Brida. Kommer han fram då? Gör han. Den missar han inte. Bra surr. Det här är en boll som ingen vill missa. Nej. Oj, vilken oj, oj. Vinkel, kort cross. Och det är andra set. Ja, det är faktiskt fjärde set. Men vi har 2-2 i set här. Mot Samrida och Conor van Schalkwyk. När vi då väntar ett femte set avgörande. Super tiebreak som ska... Kora vinner här TP Open långtora. Blir det Brida eller Conor van Schalkwyk? Det står att se. Oj, vilken oj, boll. Oj. Nej, brännade den också. Det är 4-0. Oj. Nej, det är 6-0. Det där är lite tank. Är det tank? Ja, jag tror det kanske är lite show är det kanske. Jag tror att det är frustrationen bara över. Ja, kanske det också. För det här gjorde Abud också när han låg under med flera game mot Conor. Ja, det är sjuka retur. Han kommer upp med en Brida. Ja, nu spelar Brida riktigt bra alltså. Brida transar. Det är 7-0 Brida. Otroligt ju. Vilken vändning han gör här. Men du är ju trött nu också. Jobbar dygnet runt i några dagar. Lite så. Oj. Oj. Nej, bra gjort. Brida tar den. Tre åtta. Ja, det är långt ifrån slut. Nio tre. Ja, sex matchbollar. Till Jonathan Brida. 9-3. Ja, det här kan väl ändå inte tappa Jonathan Brida. Kan bli den första i historien att vinna back-to-back titles TP Open. Ja, det har vi. Det här är klart. Jonathan Brida. Back-to-back titlar i TP Open. 10-3. Ja, blir det prisutdelning. Riktigt bra vändning från Jonathan Brida.
Det där såg annars riktigt, riktigt tufft ut. Ja, då går det 2-0 i set. Patrik hittade sen vägar och liksom överkomma sina problem och till slut vinna. Det är ett styrkebesked som ska duga från Jonathan Rida. Du, han låg under med 2-0 i fjärde också. Det är med. Så att det är med. En riktigt bra vändning. Visa att man aldrig ska ge upp den här sporten, Patrik. Så är det verkligen. Var för juniorer där hemma och ta lärdom av detta. Så är det. Riktigt bra. Ja, Alex, gör du redo för prisutdelning? Ja, nu kör vi. Nu kör TP Open i långtora. Jacqueline Kabayavad vinner på damsidan. Jonathan Mrida på här sidan. Var favoriterna som vann.